kväll och välkomna till Inget Nytt. Vi inleder med uppgiften om att en egenföretagare i Strängnäs tatuerade sig igår. Enligt obekräftade källor är han i rörbranschen och tatueringen var en så kallad tribal. Och nu ska det handla om taxeringsvärdena. Här bor Gunnar Lindberg. Han är pensionär och har bott ensam i det här huset sedan hans mamma gick bort 2007. I flera år har Gunnar Lindberg legat i konflikt med skattemyndigheten eftersom han anser att de har fattat fel beslut när det gäller fastighetens taxeringsvärde. Fastigheten som ligger vid havet och har en egen strand har enligt Gunnar felaktigt taxerats som sjötomt. Gunnar, kan du berätta om hur det här började? Men om vi återvänder till det här med taxeringsvärdet. Gunnar har skrivit flera brev till Skattemyndigheten, Domänverket, Fortifikationverket med flera. Inget Nytt har sökt ansvariga tjänstemän, men de har avböjt att medverka i programmet. Gunnar, vad tycker du om myndigheternas hantering av ditt ärende? Det var allt från Inget Nytt. Ha en fortsatt trevlig kväll.